Här har ni då Fia och djurens målarbok. Jag har fått den, jag har inte köpt den här själv. Men jag hade nog faktiskt kunnat göra det, för den är rätt rolig att måla i, för den är söt som tusan. Jag fick den av en kompis, för han tycker jag är jättefjantig som målar och målar böcker. Så då tyckte han att en sån här bok hade passat mig bra. Men det är rätt söta bilder faktiskt. Och det roliga är att man, i och med att det är så stora, lätta bilder, så kan man själv liksom göra, om man vill ha randiga tröjor eller prickiga kaniner eller så. Man kan, finns utrymme att göra mycket egna grejer i bilderna. Det saknas två eller tre bilder i den här boken. Jag visar den åt rätt håll med då. Så skulle det vara. Visst är det lite söta bilder ändå? Det är faktiskt roligt att måla. Oj. Jag vet inte ens om ni ser när jag gör så här. Så. Och så, nu var den slut. Japp. Där var den. Fia och djurens målarbok. Krypen, sötnötar.